Välkommen till Hitchcocks nya film, rum 113. Jag är förföljd av en hillbilly. Spa och golfhotell. Så det är inte proppfullt då med gäster. Det är med den stackars golfaren har fått armen avhuggen. Aj, aj, aj. Hotell check in. Det var en jobbig golfrunda. Ett mikrobryggeri mitt ute i ingenstans i Dothan. Så. En beflight på 10 öl. Och sen blir det pulled pork. Och här har vi lite lokal befolkning som bor lite husvagnar och lite annat runt om här. Folklore Brewing. Dothan, Alabama.